kommer ju brinna för ytterligare typ 100 minuter. Så då, nu åker vi. Fan vad jag ska vara överhettad nu. Tog dig! Det vill du allt va? Kommer du fan på Marcus moped där ska du få en godis. Okej! Okay. No! Det var tanktrådar. Ja, lead away, men det fyrkig. Jag som har lagt tanktråd överallt. Åker hit ner. Jag kommer alltid kunna klippa en 10-12 hund. Ja. Jag kände den när jag skulle lota banken här innan, han kom ju med brutna ben då också, eller försökte hela ett brutet ben, vill jag tillägga då. När det kom 15 fucking hundar mot den. Tror du inte man hade problem då? Vad gör du nu? På min bild så missar du. På min bild missade honom, men jag fick honom. Jag klippte rådjuret. Fan, han lagt legoklossar mitt på vägen. Åh, oh, här är ju hundhården! Kolla här, Marcus! Kolla här! Kolla här! Kom och kolla här! Kom och kolla här! Ja, men jag säger det! Njom! Jag måste få motstopp då. Jävlar vad hundar! De spånar väl? Jag vet inte fan. Ring it, bitches. Woo! De spånar på fler ställen. Åh oh, helvete! Jag hade hur många som helst bakom mig och du har ju hur många som helst också. Ja, de spånade precis bakom mig när jag stod och sköt på dina gubbar. Jävlar vad hundar! Men nu försök då. Oh fuck no. Spånat gäng till höger. Helvete vad hundar! Nej! Nej! Jag fastnade! Jag menar, vad tråkigt! Fuck you! Mufasa! Det är så skönt att de står upp när de är döda med, så när man närmar sig så säckar de ihop dem. Kom hit hundjävel! Nej inte igen! För att jag flyr men fastnar jag. Fem till där bort. Alltså, de tar ju aldrig slut. Någon säger mig att vi är lite för lätt distraherade. Vi skulle åka över bron där borta och nu åker vi... Kissar! Boom goes to die. Jag klipper jättemånga här! Nej! Klick vill man inte ska säga! Hell no! Kan vi åka över bron nu eller? Kommer få stötta på dem sen, för jag måste väl loota banken med. Här står en hund, 200. Mitt ut ingenstans. Fan, vad hundar det är! Yes. En, två, många. Ah.
Det var så nära att jag klippte en zombies bakhuvud med mitt bakhjul. Jag hoppade. Jag var så nära.